I det här avsnittet så befinner vi oss riktigt långt norrut. Polcirkeln den passerades för flera timmar sedan. Och nu väntar ishotellet i Sommarskrud och så ska vi vandra till Treriksröset. Välkommen till Gång Camping. Ishotellet i Jukkasjärvi är en av Sveriges mest kända attraktioner utomlands. Men det är inte så många som vet att hotellet har en lillasyster även sommartid. I mars varje år så skördas is ifrån Torne älv och lagras i en gigantisk produktionshall med plats för över 10 000 ton is. Blocken används sedan för konstruktion av hotellet den kommande vintern. Men redan under sommaren kan du få en försmak av vad som väntar. För då har man nämligen byggt upp ett litet hotell inne i en hall kallad The Art Center. Här kan du sova över i någon av sviterna, sippa drinkar serverade i glas gjorda av is eller bara njuta av de vackra skulpturerna. En stor del av ishotellets verksamhet handlar om att varje år bjuda in konstnärer från hela världen för att skapa konst och design av isen. Och på sommaren så har du chansen att prova på isskulptering och låta kreativiteten forma ett block ifrån den kristallklara Torneälvsisen. Sådär, nu har jag ställt i ordning ett isblock åt dig här, Martin. Ja, tjusigt. Så får du plocka fram din kreativa ådra. Det är bara fantasin som sätter begränsningar. Det man måste tänka på, det är ju kolla på isblocket och se dess naturliga egenskaper, om vi har några sprickor. Se att det går en slöja. Om man vill liksom börja ta bort en stor bit här så kan det ganska lätt uppstå en större spricka. Då kan det ramla bort en bit. Ja. Och sen har vi lite olika verktyg då. Morakniv, klassiskt stämjärn och ett lite mer specialtillverkat japanskt isverktyg. Japan har en lång tradition av isskulptering. Ofta brukar man börja med ett ganska stort verktyg för att börja ta fram formerna så att säga. Och när man jobbar så lägger man järn emot, lägger lite tryck på och så skjuter man bara bort det. Så. Bara mjuka rörelser, justera vinkeln beroende på hur mycket man vill ska försvinna. Man kan undvika att hacka med den. Det blir lätt skador. Jag hade en ganska klar bild av vad jag ville skapa och inspirerad av alla vackra skulpturer i omgivningen så var det bara att greppa stämjärnet och sätta igång. Is är ett väldigt spännande material att jobba med. Så länge man håller sig till långa svepande former så är det relativt lätt, men så fort det handlar om vinklar och detaljer så blir det genast mycket svårare. Efter 2 timmar i minus 5 grader så börjar tårna domna bort och det är dags att lägga ifrån sig verktyget. Så, nu är den klar. Jag är jättenöjd. Det fick jag i och för sig lite hjälp av Jesper. Men tillsammans så har vi fått en ishusbil. Nu är bara frågan hur jag får in denna i frysen. Visserligen så har jag en stor frys i husbilen, men isblocket får stanna kvar medan jag fortsätter norrut genom Lappland. Ett landskap som täcker nästan 25% av Sveriges yta. Men här bor bara drygt 1% av landets befolkning. Och det är här vi hittar byn Karesuando och Sveriges nordligaste camping. Detta är definitivt en annorlunda camping med både kvensk och samisk boendemiljö. På området så finns fortfarande lämningar efter gamla samevisten, som dessa torvkåtor till exempel. Campingen som är öppet från juni till augusti erbjuder 12 elplatser och 11 stugor. Alla de här gästerna som kommer på före midsommar och kring midsommar, de är ute efter solen, solnedgången. Det är en upptäcktsfärd för dem att se att solen den går inte ner, den går upp plötsligt igen. Och det vill de se. Och sen är det är ju sån här fiske, vi har mycket lax i våra älvar. Till exempel den här Muonio, Torneälven, det är fullt med lax nu.
Och sen är det här, just det här tystnaden här. Att det kan vara så tyst. Det är för många kanske stadsbor och så. Det är jättehäftigt tycker jag. Så att jag är helt fast här. Det är ju så. Jag vet inte om det är luften, tystnaden eller det karga landskapet som gör det, men allt här andas vildmark. Det är som om vi befinner oss i bortre Alaska. En ganska häftig känsla som jag inte trodde att man skulle få uppleva på hemmaplan. Så, då tror jag att jag har allt. Vi ska ju till Treriksröset idag. Och som matsäck tänkte jag att vi ska ha en norrländsk tunnbrödsklämma med kallrökt lax och pepparrotskräm. Till det så behöver vi naturligtvis lite pepparrot. Vi har gräslök, dill, citron och Philadelphiaost. Men vi börjar med laxen. Skär den i tunna skivor här. Och så skär vi ner de här skivorna i lite mindre bitar. Så lägger in dem i bunken här. Och till själva geggan så tar vi 200 gram Philadelphiaost. Och så i med pepparroten. 1 till 2 matskedar, lite beroende på hur starkt man vill ha det. Sedan så har vi gräslök. Ungefär lika mycket, 2 matskedar. Och sist i en halv deciliter dill. Och citron. Och sen ska vi krydda det här lite grann extra och då kan det vara gott med 1 tesked socker bara och så några varv med pepparkvarnar. Så, då börjar det roliga. Då geggar vi ut detta på våra tunnbröd här. Och sen in i folie. Och så ner i ryggsäcken. Så, nu kör vi. Vår resa till Treriksröset börjar med att vi åker in i Finland och kör de 11 milen till byn Kilpisjärvi. Här ligger en turbåt som 3 gånger om dagen kör vandrare över sjön till det gamla samevistet Kultalukta. Båtresan tar 40 minuter och på vägen så kör vi längs Finlands äldsta nationalpark, Malla, som också gett namn åt en båt som vi åker med. Sedan återstår bara 3 kilometer innan vi är framme vid målet. Naturen är vidunderligt vacker och vid flera tillfällen så ser vi renar som betar bland buskar och snår. Treriksröset är den punkt där gränsen mellan Sverige, Norge och Finland möts. Röset är i själva verket en betongklump som göts 1926. Och när jag går på spången över sjön Kultajaure och ser den gula klumpen så är det en barndomsdröm som går i uppfyllelse. Som jag har längtat efter att stå på denna plats. Finland har vi där, Sverige har vi där, Norge har vi bakom ryggen. På denna internationella plats så tänkte jag avsluta programmet. Tack så mycket för att ni har varit med oss på vår resa i de allra nordligaste delarna utav Sverige. Men vi är snart tillbaka med nya äventyr, så häng med oss då. Vi ses antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna.
Isskulpteringen gjordes på Ishotellet. Mer information om Treriksröset finns på Karesuandos hemsida. Och under vår vistelse bodde vi på Karesuando camping och rekreation.